Hur tror du att sex kommer kännas? Alltså jag har ingen aning helt ärligt. Eller jo nej, man har ju en liten aning har jag ju. Man har ju ja, gjort andra grejer om man säger det så. Det blir nog skönt när man typ ungefär som när man sätter in en tampong. För det är inte jättenice. Jag tror att det typ kommer kännas alltså väldigt skönt faktiskt. Skönt och typ lite mystiskt och sensuellt. Alltså det är verkligen någon annans liksom beröringar och smekningar och det är bara en skön känsla. Alltså alla hormoner liksom viks på och man känner sig liksom helt avslappnad. Och jag tror faktiskt att man har liksom den här känslan att alltså jag vill bara fortsätta mer och mer. Att jag skulle kunna hålla på med det här hur länge som helst. Och så kommer det nog vara väldigt varmt. Det kan ju också vara att det liksom ja men till exempel om den skulle vara för lång och så skulle det liksom göra ont. Det kan ju hända också. Sen om det blir så att man ska ha sex med en annan tjej till exempel. Då blir det lite svårare tycker jag. Att veta vad som är bestämt att man gör liksom. Ja, det är klart man vill ju att det ska gå bra. Men det blir väl alltså, man kan ju förbättra sig sedan med träning och sånt där. Men jag vet att helst inte utomhus eller på något konstigt ställe utan lite mer normalare ställe om man säger det så. Så här, typ ett bibliotek kanske, det är inte för första gången i alla fall. Eller inte någon gång egentligen. Är du nervös? Ja. Verkligen. Jo men det är jag. Och jag tror att det är lite därför jag fortfarande inte haft sex. Jag brukar faktiskt inte tänka så mycket kring sex riktigt. Lite nervositet men det känner jag för alltså allt nytt. Liksom sitta här och komma hit känner jag också mig lite nervös. Och på samma sätt kommer jag probably känna mig nervös inför första gången. Jag tror definitivt att jag skulle vara nervös. Alltså det handlar ju inte bara om hur jag själv känner utan hur jag måste få den andra att känna också. Nej, jag blir inte så speciellt. Jag känner inte den nervositeten. Eller lite kanske. Vad är du mest nervös över? Oj, så mycket. Probably att personen jag gör det med ska vara nöjd. Alltså efteråt så inte liksom de känner så att det här var dåligt eller jag var inte nöjd och så vidare. Att det ska bli fel eller att jag ska ångra det eller att det liksom är fel person. Vem som tar initiativ och vad ska man göra nu? Liksom när det går från att kanske bara hångla då till alltså vad är nästa steget liksom? Den personen kanske tycker att jag har en jättekonstig kropp eller liksom att det är konstigt om jag inte är rakad eller har rakat you know, olika delar av kroppen. Så om man ser på Instagram, TikTok, allt det här, han var inte bra, vill man inte liksom vara på den sidan som sa att han var dålig och så vidare. Det är såklart en viss nervositet, man vill liksom att den andra också ska vara nöjd. Och det är annorlunda om den jag är med har jättemycket erfarenhet och liksom har mycket att jämföra med. Till exempel om den andra redan har haft sex med folk innan, då är det liksom, om du måste ju prestera, den här personen har erfarenhet sen innan. Om det skulle liksom vara någon annan som också är oskuld, då är det så här, vad håller vi på med? Vet du, hur känner du dig? Och så kanske det blir stelt, jag vet inte. Om det blir så att det min första gång blir med någon tjej, då känns det som att jag på sätt och vis skulle vara bekvämare. Men samtidigt så känner jag också att så här, om det blir med en kille, då känns det mer bestämt vad som ska hända och att det känns lite mer tryggare då kanske. Vill du ha sex? Ja. Eller ja, klart. Ja, jag vill ha sex. Det har jag funderat på ganska många gånger. Men det är ingenting som jag är desperat över. Jag menar, om jag skulle bli ihop med någon, då skulle jag inte vara liksom okej, vi ligger med varandra, wow. Jag skulle kunna tänka mig det. Det har jag faktiskt ingen så här bra koll på faktiskt. Och jag vet inte om jag är så sugen på att ha det heller. Jo, jag vill i framtiden. Jag är 100% när jag kanske har en fru och sånt. Mina förväntningar är väl att man ska känna sig trygg och att man inte ska känna sig tvingad till att ha sex. Ha sex är ju frivilligt och det måste man ju inte. Alla måste ju inte ha sex om man själv inte vill det. Jag hoppas att jag är på något sätt hyfsat bra på det. Men det återstår att se. Jag har aldrig känt mig pressad. Särskilt känns det som att som tjej så borde man typ inte ligga med folk. För då är det liksom, you're a bitch. Men om det är en kille då,
funkar hur bra som helst. Alltså sex, det finns ju runt hela tiden. Kompisar pratar om det, man ser på film, lala. För det känns som att det är normen att folk har sex. Det är ju liksom hela samhället är lite så att man ska ha det. Och det är mer som så här, personer som har gjort det pratar ju mer om det. Jag själv tror ju att alla har det förutom jag. Jag har ju så här, när man kollar TikTok och bara ser folk som håller på och myser med en annan. Det känns som att det är så många som har haft det i min ålder. Och då är det liksom, varför har inte jag haft det än? Men samtidigt liksom, har jag ens velat det på riktigt? Nej, så borde jag bry mig? Nej.